Då har LTGS tagit sig till Kronovalls vinslott. Så följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. För första gången har ett spökjägarteam fått möjlighet att undersöka Kronovalls vinslott. En riktig dröm för alla spökjägare och något att bita i eftersom slottet är ett av de största vi får tillgång att undersöka. Eftersom vi hade tillgång till stora delar av slottet hade vi med oss en gäst som hjälpte oss vid undersökningen. Tidigare har vi alltid åkt norrut för våra utredningar, men denna gång gick resan söderut och till Kronovalls vinslott. Slottet ligger mellan Tomelilla och Brösarp på Österlen. Resan från Borås tog cirka 4 timmar. LTGS mötte upp 2 anställda från Kronovalls vinslott som berättar lite om slottets historia samt gästernas och personalens oförklarliga upplevelse. Det man vet, det första skrivna i historia om Kronovall är från 1400-tal. Säkerligen är platsen mycket, mycket äldre. Och man vet att från början så var det hästuppfödning, stor gård. Vallgravarna har funnits mer eller mindre hela tiden. Kronovall har varit värdefullt på grund av marken egentligen, alltså jaktmark. Sen när Skåne blev svenskt på 1600-talet så vet man att det var en man som hette Banér som ägde det. Den svenska kungen roffade åt sig allting av värde när det blev svenskt. Så Banér förlorade hela Kronovall. Och det tog många, många år in på 1700-talet innan familjen fick tillbaka det. Och det var hans dotter. Och hon sålde det. Det man vet, där 1740 så byggdes det om till en herrgård. Det var lite olika ägare där under ett par år. Hugo som jag hade läst om är ju en Hamilton. Han var äldst av 11 syskon. Hugo var ökänd i stora delar av både Skåne och Danmark. Han var ful i sina affärer, lurade många och sådär. Var ensam i väldigt många år. Ville inte att syskonen skulle ärva. Så han får ju hitta en fru då som ser till att han får barn. Och då hittar han den här Anne Mary från Irland. De får 2 barn, Raoul och Alexandrin. Alexandrin får Kronovall och Raoul får Ovesholm. Och Alexandrin gifter sig Sparre. Och då är vi ju inne på 1800-tal. Och det är hon som börjar fundera på att bygga om här till slott. Och hon och hennes man tar kontakt med arkitekter i Frankrike, England och Sverige. Och det var då brevväxling i många, många år för att få ritningar och förslag och sånt. Alexandrin var väldigt förtjust i franska stilen. Men hon faller för en svensk arkitekt, Gustav Claesson. Och då är det ju ganska stort ingrepp de gör. Det är bägge flyglarna, en våning till och trappan och hela trädgården. Så när de ska sätta igång och bygga här så bygger de först det röda huset som ligger på kullen så att familjen har någonstans att bo när de bygger om här.
Alexandrine och hennes man, deras äldste son då, Eskil, är den som ärver. Han gifte sig med Germaine från Frankrike. Det har under årens gång så sägs det att slottet har stått tomt i omgångar. Man vet inte riktigt hur länge eller hur mycket och sådär. För Erik som bor här nu, han har berättat för mig att han flyttade hit beständigt när han var 6 år. Så han och hans bror, han tvillingbror, Axel, flyttade hit då. Så då är han är född 29. Och han har också berättat att han och hans bror tyckte det var jätteroligt att flytta hit. För det var ju där uppe i gången, stengolvet, där spelade de fotboll. Och så hade de gungor i taket. De tyckte det var fantastiskt. Eriks bror Axel går bort när han är runt 30. Så det är Erik kvar som ärver. Och Erik och Angelica då, som jag berättade innan, bodde ju här tillsammans med Eriks mamma. Tills hon går bort. Hon gick bort i slutet på 80-talet. Så de blir ensamma på slottet då. Så 1991 bestämmer de sig för att skänka allting. Det som är kvar av marken då har ju sålts av under åren givetvis. Till Riddarhuset som förvaltar. Och bildar då en stiftelse. Och de flyttar till den delen av slottet där de bor så länge de vill. Så de är fortfarande med och bestämmer en hel del här. Tillsammans med Riddarhuset. Och sen 96 så blev det då drift med hotell och restaurang. Det var ju också så att Hugos fru, irländskan, var katolik. Och hennes enda krav att följa med till Sverige, det var ju att ta med sig katolismen. Och de är ju katoliker fortfarande. De har ju ett kapell som byggdes som kapell när de byggde om till slott. Efter intervju med en av slottets anställda var det nu dags för LTGS att få ta del av de oförklarliga upplevelserna på Kronovalls vinslott. Ja, det var ju då en gäst som sov här, en kvinna. De var här på konferens och de var såna här naturvetare. Och de har förklaringar till allting. De tror inte på någonting sånt här alls. Men mitt i natten så hade hon vaknat. Hon sov i denna sängen och hon vaknade av att det var någon som spelade en sån här mungiga. Eller där finns något instrument som heter något sånt. Och då tittade hon bort i den sängen och då såg hon en kvinna satt med ryggen mot henne i sängen. Och satt och kammade sitt jättelånga hår och hade en vit särk på sig. Och hon blev jätterädd, den här kvinnan som sov här, för att hon har liksom förklaringar till allting. Den här, hon som satt där, kunde hon säga någonting om den personen? Eller? Hon såg att hon hade jättelångt hår som hon satt och kammade, men hon satt ju med ryggen emot gästen. Ja, så man såg egentligen bara håret ja, på baksidan? Ja, också det här ljudet hela tiden från den här mungigan eller vad det nu heter. Okej. Så det var det ljudet hon vaknade av. Ett par veckor sedan som hade fått detta rummet och skulle bo här. Och hon kom och öppnade dörren och gick in. Så stod en herre här inne. Så hon stängde dörren liksom och sa, ursäkta, jag måste ha fått fel rum. Att det var en herre som stod där och hon tog ju för givet att det var en av de andra gästerna som hade, antingen att hon hade gått in i fel rum eller att han hade gått in i fel rum. Och här är det ju också många gäster som säger att de känner att där är någon som tar på dem på nätterna. Många som kommer hit och jobbar liksom extra tycker detta rummet är väldigt obehagligt. Alltså de känner någonting. Som du är inne i ett rum så känns det som att någon går förbi här uppe, eller? Ja, och likadant om jag bara liksom går längs korridoren här, att då har jag känslan av att någon är här med mig. Utan det är mest i korridoren och en trappa ner i salarna som jag känner av det. Och det är ju liksom en vit skugga, om man säger så. Man kan liksom inte säga att det är en människa, utan det är liksom en vit skugga. En närvaro som du känner? Ja, precis. Som gör att man känner sig väldigt extremt lugn. Alltså man känner att den här saken vill en väl. Man har någon som hjälper en hela tiden. Efter intervjuerna med slottets anställda var det tid att genomföra ett EMF-svep med vår utrustning.
Detta EMF-svep var en av de märkligaste vi någonsin stött på. Som vanligt så kör vi vårt EMF-svep på de ställena vi är. Så vi börjar här längst ner på bottenvåningen i slottet. Här blinkar det. Och så försvinner det. Backar lite grann. Nu är det där. Det där är ingen vanlig. Det är märkligt faktiskt. Här har vi lite konstiga utslag på mätarna. Där vi kan gå in i fälten och slå utslag på båda, men försvinner sen efter en stund. Och nu har vi inga utslag alls. Ingenting bara. Här kommer det lite grann. Ja, det vet jag inte. Nu är det där. Här är mansgestalten, tror jag. Det är inte en troll. Vad är det? Annan lukt. Är det det? Mm. Ja. Är det den blomman där? Kanske. Så här luktar det inte när vi var in tidigare. Luktar parfym. Mm. Fruktigt. Så här, yngre persons parfym.
lite. Där är någonting. Gå, backa. Ja, det var intressant att få ett utslag här. Ja, Där hon satt ja, precis. tidigare. Det finns ju ett fotografi där en har fotat en person som satt i den här stolen. Och bakom mig här så fick man då också en gestalt bakom, en ljusgestalt bakom. Och när vi gick och körde MFSVP här nu så gick vi in i någonting. Vi fick utslag på mätaren en gång. Nu fick vi inte det. Så det var lite intressant. Där har vi. Gå tillbaka. Fattar du, det är ju inne i betonggrejer. Ja. Kolla kabeln här. Då har vi kört färdigt vårat MFCP här på Kronovalls vinslott. Tidigare undersökningar har vi inte märkt av så mycket just av EMF-träffar. Men här, som ni ser, så sker träffar lite överallt. Vi har fått träffar på väggar som inte håller någon form av el eller elcentraler. Det har vi inte fått innan på något annat ställe. Vi har fått bekräftat lite grann precis i biblioteket här bakom ena fåtöljen där en har fotat en gestalt tidigare. Där fick vi ett utslag på mätarna. Efter EMF-svepet som gav oss mycket intressanta elektromagnetiska utslag och röstfenomen, så kallade EVP, så började vi rigga all vår utrustning för att övervaka helslottet. LTGS är en grupp som inte räds att pröva nya sätt att kommunicera med andra sidan. En pendel av kristall sägs vara ett välkänt sätt att kunna kommunicera med andar. Och detta är första gången LTGS tar med en session i filmmaterialet. Vi tänkte köra en lite ny grej. Och jag säger inte att det här är sant eller falskt. Det är någonting nytt som jag känner att vi skulle testa. Och det är en pendel. Och man kan ju få svar på olika saker. Ja och nej frågor då. Och jag har bestämt att jag är den snurrar medsols och det hinner den pendla fram och tillbaka. Ska vi prova? Ska jag bara försöka byta hand? Så. Den vänstra sidan sägs kommunicera med energier och andar. Vi är ensamma i detta rum, jag och Linda och Petra. Jag tolkar det som ett nej. Är det en tjej här? Jävlar vad den stannade till. Helt jävla still blev det. Nu är det jag som skakar. Ja, jag vet. Jag får det. Vänta. Den bara stannar tvärt. Är det en tjej vi har med oss här? Jag kan säga att jag är konstigt i huvudet. Hon stannar vid plötsligt igen.
slottet. När den är så tackar vi för att du försökte kommunicera med oss. Jag måste pausa. Ja, tack. Tack. Och att vi får tryck för huvudet. Eller här. Kristallsessionen gav intressanta personliga upplevelser för 2 av LTGs medlemmar. Vi fortsatte med att försöka kommunicera med slottets andar. Tony och Linda går upp på övervåningen till ett av rummen för att genomföra en första Ecovox-session. Se, då har vi tagit oss in i bröllopssviten här och ska köra en Ecovox-session. Nu kör vi alltså Ecovox här i bröllopssviten. Vi startar nu. Är det någon som är här med oss? Vad heter du? Kan du säga ditt namn tydligt? Har du dött här någonstans? Vem är det? Vem är här? Känner du Isabel? Hur dog Isabel? Vill du hälsa oss någonting? Kan du säga något av våra namn, vi som är här inne? Kan du visa dig i det här rummet? Kan du ställa dig bakom Linda? Lyft upp din hand. Ställ dig. Lyft upp armen bara. Och så. Jag sa någonting. Är någon här inne med oss nu? Stanna i den här sessionen. Hej då. Kör en Ecovox nummer 2 här i samma rum. Bröllopssviten. Vem är här med oss? Vill du hälsa oss någonting? Kan du ställa dig framför kameran så vi ser dig? Någon drunknar här utanför. Var drunknade hon? Är det någon som ligger i sängen här bakom oss? Ska vi gå härifrån? Då avslutar vi den här sessionen. Ett intressant svar som kom från vår första Ecovox-session var när frågan kom hur Isabel hade dött. Svaret blev trilla i sjön, vilket styrker berättelsen om slottsspöket Isabel. Historien kring Isabel är att hon var förälskad i skogsvaktarens son, och när hon en kväll är på väg att träffa honom så ger hon över isen på vallgravarna som tyvärr inte håller och hon hamnar i vattnet. Isabel drunknar endast 16 år gammal. Vi genomförde ett antal EVP-sessioner, men just denna blev inte som alla andra. Då har vi tagit oss till rummet Chardonnay. Där en gäst har klätt, som vi berättade om innan här, att de hade sett någon sitta på sängen här. Först har de sett någon som stod framför sängen och nästan dansade.
Upplevde det som helt okej, men sen nästa natt upplevde man som någon som satt här och var alldeles kall. Så vi kör en EVP-session här. Vi startar nu. Hej, mitt namn är Tony, min bror Niklas och Linda är här i rummet. Vill du säga ditt namn till oss? Kommer du visa dig för oss ikväll? Vill du att vi ska gå härifrån? Rör någon av oss? Det var varmt med ena örat, andra kallt, andra varmt. Du? Ja. Vad fan? På vilken sida? Ja, här. Alltså den är kall och den andra örat är stekhet. Vi avslutar den här sessionen. Om inte du vill säga någonting. Sista chansen nu. Annars får du chansen snart igen då vi kör en spiritbox. När jag satt där när vi körde EVP-sektionen så började jag känna att ena örat blev jättevarmt. Jag som aldrig upplevt det innan, men jag vet inte om det syns, men det är alldeles kokhett och det är alldeles kallt. 36,6. 31,2. Det är helt Det är 4 graders. Man känner skillnaden. Ta en bild på det. Men det har jag aldrig upplevt innan. Jag känner nu att det börjar bli normalt igen. När jag reste mig därifrån, för jag ska sätta mig där igen. Vi ville självklart ha fler svar, så vi genomförde ett antal spiritbox-sessioner. Och här kommer det bästa från de sessionerna. Är någon här inne med oss nu? Det. Ja. Bra. Det är som att det är ut. Berätta hur du dog. Drunkna. Han sa drunkna. Är det du som rörde vid mitt öra? Säg ditt namn högt en gång. Vad heter den äldre kvinnan som satt där på sängen? Vem är här inne med oss nu? Ja. Vill att vi ska gå härifrån? Vad heter det här slottet? Vi bryter det här, stoppa den. Då avslutar vi den här sektionen. Är någon här med oss nu? Tack. Kan du säga ditt namn? Kan du säga ditt för- och efternamn till oss?
Kan du säga hur du dog? Ute. Tack. Var ute. Det som blir ån. I ån. Ja. I ån. Är det något? Dog du i ån? Har du drunknat här? Säg ditt namn en gång. Det kommer så. Hej Isabelle, vi är här för dig. Vill du hälsa någonting till den som du gick till när du skulle gå över ån här utanför? Vill du hälsa något till oss? Har vi någon annan här med oss? Ja. Är det en kvinna eller man? Tjej. Tjej. Kan du säga ditt namn? Säg ditt namn högt och tydligt en gång. Finns Isabelle här med oss? Ja eller nej? Då avslutar vi den här sektionen nu. Säg ditt sista ord här då. Tack så mycket. Vi brukar för det mesta genomföra one-man session och så även denna gång. Först ut var Tony som gick in i 2 av rummen på övervåningen. Då ska jag gå upp och köra en one-man session här på andra våningen. Jag vill gå in i det här rummet. Jag är själv här inne. Är någon här inne med mig nu? Ett ljud här inne i så fall av mig. Så jag hör dig. Det här är ett rum som jag tycker var mest obehagligt att vara i. Nu har du mig här alldeles för dig själv. Gör ett högt ljud här inne. Eller visa det framför kameran nu. Ställer mig upp här.
Kan någon ställa sig bakom mig? Så ser jag det i så fall. Visa dig bakom mig. Skrik ditt namn här inne så jag hör dig. Om det finns någon här, gör någonting. Flytta någonting här inne. Just nu upplever jag inte speciellt mycket här inne, men klart det är ett visst obehag att vara i det här rummet själv i och för sig, men det här är ju ett av de rummen som jag tyckte ändå kändes mest obehagligt även på dagtid. Men jag har inte fått se någonting som jag hade hoppats. Men det kanske det blir lite senare. Jag byter rum. Just nu är jag övervakad av den kameran där. Men jag går in i ett rum där jag är helt själv. Den enda med mig det är den här kameran. Så vi väljer ut ett annat rum. Jag tar ett annat rum. Jag väljer rum Prosecco. Se, det här byter rum. Här är ingen som hör mig förutom jag själv. Jag heter Tony Martinsson. Jag vill ingenting ont. Jag vill bara se ifall det finns här. Gör ett ljud i det här rummet. Ett högt ljud en gång. Känner ett visst obehag kan jag säga nu. Är det någon som är inne i mig nu? Gör ett högt ljud här inne en gång. Eller visa dig. Okej, lämnar jag det här rummet så jag går ut i korridoren istället och se. Är någon med mig här i korridoren? Hör ett ljud därifrån. Är någon här? Om det är någon här, kan inte du visa dig framför kameran här nu? Eller bakom mig. Gå i korridoren bakom mig här nu. Jaga mig. Visa dig. Gör en skugga efter mig. Isabel, finns du här?
Kom springande bakom mig i så fall. Tonys one-man session gav inget mer än ett stort obehag i ett av rummen. Kanske var det någon närvaro som försökte kommunicera med honom. För att försöka kommunicera ytterligare genomfördes ett antal Ghost Radio-sessioner. Och här kommer resultatet av dem. Upp. Något som small. Jag också det. Nej, vi hörde det. Och vi kör en Ghost Radio-session här inne i första rummet här. Säg ditt namn. Kan du se oss? Hur dog du? Följ med oss Ida så går vi till ett annat rum. Vem är här med oss? Kan du säga ditt namn? Finns du här i rummet? Kan vi se dig? Kan du be Isabel komma hit? Snälla, gör inte. Du som var här inne får följa med oss till ett annat rum. Sa du något? Sa du något? Det lät som va? Här är vi kameran. Kan alla spöken, andar, energier som finns här komma in i det här rummet? Och på något sätt kommunicera med oss. Ingen här som vill kommunicera med oss. Vi byter rum. Då byter vi rum. Ni får gärna flytta på en sak. Ni får knacka på dörren. Ni får ju vara som är så vi vet vart ni är. Och att ni hör oss. Ingen som vill säga någonting. Då byter vi rum. Vem har vi här? Vem vill prata med oss här inne? Säg ditt namn. Alexander. Alexander? Hej Alexander. Kan du visa dig Alexander för oss? Eller hur gammal är du? 39. Vet du vad det här området heter?
Alexander? Jakt. Jakt. Ja, det här har ju varit jaktmarker här omkring. Känner du Isabelle? Var det till dig Isabelle skulle gå? Är det någonting du vill hälsa oss, Alexander? Alexander, Gifta sig unga. gifta sig unga. Vem skulle gifta sig unga? Vi byter rum, va? Alexander, Ida. Följ med oss så går vi till ett annat rum. Är det någon som är här inne med oss? Kom in i det här rummet allihopa. Då går vi till det sista rummet här. Alla som har följt med oss, följ med oss nu igen så går vi till det sista rummet. Alla som har varit med oss i rummen på avvåningen här, kan alla komma hit till det här sista rummet och prata med oss? Komma till övervakaren. Kom tillbaka nu och öppna den här dörren för oss. Så är du jättesnäll. Gör det, ja. Ja, tack. Öppna någon av dörrarna som finns här. Har du så mycket energi? Kan du göra det för oss? Ta hjälp av Alexander, Ida, Isabelle, allihopa. Skolrum har vi glömt. Längst bort. Vi tar det. Vi går in och tar det. Har vi någon som har gått i skolan här? Någon gammal elev eller? Räkna. Kan du säga ditt namn? Vet inte. Om det är något speciellt du vill säga så säg det åt oss nu. Röd. Öster. En öl. Ghost Radio var väldigt intressant. Allt material kommer att lämna över till ägarna av slottet för vidare undersökning kring namnen som kom igenom. Det var nu dags för vår andra one-man session och denna gång var det Niklas tur att få känna av slottets atmosfär helt själv. Ska jag ta och göra en one-man session själv i biblioteket till att börja med. Och sen efter det ska jag gå in till rummet med stora målningar. Jag ska ta och köra en spiritbox där inne och se om jag får något bra svar. Jag ska sätta mig i den här fåtöljen som de knäppte en kort på en dam. Så fick en skepnad bakom sig. Är det någon som är här med mig? Kan du ha ett högt ljud så jag vet vart du är?
Kan du stänga en dörr här? Finns det någon här som vill kommunicera med mig? Är det en man som är här med mig nu? Hej, jag heter Niklas. Vad heter du? Heter du Martin? Finns det några kvinnor kvar här på slottet? Kan ni säga era namn? Är det ingen som vill säga ert namn? Vad heter du då? Vi ser hur det ser ut här inne utan nightshot. Som sagt, det är ganska mörkt. Då går vi vidare till nästa rum. Vi går in till rummet med målning. Ja. Var du här nyss? Finns det någon här inne som vill prata med mig? Kan du säga ditt namn? Martin. Hej Martin! Det var trevligt att få prata med dig Martin. Är du fortfarande kvar här, Martin? Ska jag gå vidare till ett annat rum? Den är damen som har syns här. Kan du vara vänlig och säga ditt namn? Är du här inne? Jag får avsluta det där. Niklas One Man Session gav mer än vad han visste då. I vårt analysarbete kunde vi höra en tydlig kommunikation mellan honom och en som kom igenom som Martin. Vem Martin är kan vi bara spekulera i. Det var nu dags för en sista Ecovox-session. Även denna gång var det Tony och Linda som gick upp till rummen på övervåningen. Nu kör vi en Ecovox i ett annat rum här. Då har vi Ecovox nummer 3. Vem är här inne med oss? Är det någon som har visat sig här inne? Vad gjorde du här inne då? Har du suttit på den här sängen? Kan du säga ditt namn? För att vi ska gå härifrån det här rummet. Kan du visa dig i spegeln bakom Linda där?
ställa dig bakom henne så jag ser dig. Är det du, Isabel? Försökte du ta dig upp ur isen? Eller gled du under isen? Jo. Hur ser ditt hår ut? Visa vilka kläder du hade på dig. Eller den gamla damen, kan du komma igenom istället? Det brukar bli kallt när du kommer in i ett rum, kan inte du visa dig? Lägg en arm runt henne där. Då säger vi hej då för den här gången. Det är bra. Det är som de tryckte tillbaka mig lite ett tag. Sist ut på en one-man session är Sofia. Hon gick upp tillsammans med Niklas som stod utanför och väntade. Då tänkte jag gå upp på övervåningen. Jag är nästan själv. Du får komma högre upp, Niklas. Niklas följer med, men han ska vara i trappan här. Okej. Är det någon här som är busig och vill leka lite? Jag går förbi den här för att se om du sparkar den. Är det någon som är här uppe med mig? Pulsen slår. Har du med walkie-talkie? Fråga om någon av dem smällde en dörr. Fråga om de gick på tå eller någonting, smällde en dörr. Det var en dörr här borta som gick igen. Det var en dörr längre. Det lät som att den gick igen här nere. Ja, så 1 eller 2 trappor ner. Jag ska filma det lite och fram. Det var jag. Det lät som en dörr här nere som gick igen. Okej, nu ska jag utmana mig själv och gå in i ett av rummen här. Men jag tänker be min sambo Niklas ställa sig bak i dörren. Han står här. Då går jag in här i det här rummet som heter Cabernet Sauvignon. Här har väl alla vi känt lite obehag när vi har gått in. Då är jag här inne i rummet. Det känns ju givetvis obehagligt. Det är mörkt, kolsvart.
Fy fan. Jag var min egen skugga. Jävlar vad rädd jag blev. Fy fan. Är det någon med mig här inne? Så gör gärna ett ljud. Jag kan säga att min puls är extremt hög. Så speglar överallt. Okej, jag är klar. Klockan har nu passerat 3 på natten och LTGS tar en sista runda på slottet med EMF-mätaren. Nu är klockan över 3, så vi ska avsluta med att gå runt och känna efter med EMF här i kolsvart mörker. Det är utslag här tidigare idag. Vi går igenom de platsen vi hade utslag. Ja. Finns det någon här inne med oss nu? Kan du komma och ställa dig framför mig? Jag har 2 mätgrejer här i handen. De är inget farliga alls. Så om vi kommer att ställa er framför mig här, eller bakom mig, så kan jag hitta er med dem här. Om de gör inte är illa. Är du här inne, Martin? Jag måste stå här i hörnet. Det är någon som brukar hänga här vid den öppna spisen. Det är cigg. Nu. Ja, faktiskt. Lite cigarettrök. Visst gjorde det? Ja, men det är såna här som röker. Som är rökare. Vi känner lukten av dig. Här luktar det väldigt starkt. Det luktar så starkt som en frysning när man gick på personen.
Det måste ju vara här någonstans. Kan inte du säga ditt namn? Som att det är något ljud bakom er. Kan du knacka en gång till? Det finns inte kvar lukt. Nej. Den är borta. Här kommer en del av våra övervakningsfilmer från våra IR-kameror. Det ni nu kommer få se är fångat av vår övervakningskamera på andra våningen. Klockan är strax efter 3:30 på natten och ingen var på denna våning vid denna tid. Var detta en sista hälsning till oss om att Isabelle faktiskt vandrar i slottets korridorer? Detta var inget som vi såg när vi var på plats, utan detta kom fram i vårt analysarbete. Vi ryser fortfarande när vi ser på klippet, för det ser ut som en klänning som sveper förbi delar av kameralinsen. Detta kan mycket väl vara beviset att Isabelle faktiskt finns kvar. Summerar vi ihop undersökningen av Kronovalls vinslott så får vi säga att den bjöd på intressanta händelser och personligt starka känslor. Bland annat i rummet Cabaret Sauvignon som samtliga kände ett stort obehag att vistas i. Vi fick med oss några märkliga EMF-utslag och ett antal EVPs. Starkaste intrycket blev under de one-man session som genomfördes. En påtaglig känsla om att inte vara ensam i rummet. Vi försökte få kontakt med slottets eventuella spöken och vi kan nu i efterhand säga att vi i alla fall fick förnimma dem.
Vi tror till och med att vi fick kontakt med den yngsta av dem alla. Isabelle, som endast 16 år gammal, drunknade strax utanför slottets väggar. Vi kände en stark parfymdoft, vi fick orden trilla i sjön och vi fick även med oss ett stort antal namn via våra kommunikationsverktyg. Slottet behåller mystiken om vilka som fortfarande finns kvar. Och kanske, men bara kanske, får ni chansen att känna, höra eller se slottsspöket Isabelle på andra våningen i den långa mörka korridoren.